stor upplevelse. Och en av mostrarna bodde på Södra vägen, så det var nära till Liseberg, och Lisebergsbadet fanns då, och så var det Ullevi. Och den andra kusinen, han var telegramutkörare för Televerket, och han var 1500 meters löpare, friidrottare, så Slottsskogsvallen var, dit tog han mig. Så det här var som mina upplevelser, och sen blev det allt det andra med hamnen och Sjöfartsmuseet och så. Och ja, det var min bild av Göteborg. Det var för mig storstad när jag kom till. Sen har jag haft fortsatta kontakter med det. Jag var i några olika omgångar, jobbade centralt för Metall. Och då hade jag kontakter med de varven här i Göteborg. Många besök. Och jag var under ett tag styrelseledamot tillsammans med Stig Malm i Svenska Varv. Den här bildades då på slutet av 70-talet när varven var på avveckling. Så det är lite grann av mina kontakter med Göteborg, så jag känner mig hemma när jag är här. Jag ska säga några ord inledningsvis om boken innan Leif sätter igång med sitt skjutjärnsjournalistik här. Jo, det var så att den här bygden jag kom ifrån, där var det viktigt att inte sticka upp. Man skulle inte göra sig märkvärdig, de sa. Gör dig inte märkvärdig, pojk, sa de till oss på småländska. Och där sitter i, på gott och ont, hos mig. Och så tänkte jag det här med att skriva memoarer, det är väl ändå att göra sig märkvärdig. Så det ska jag inte göra. Det var ett tidigt beslut. Men sen kunde jag inte avhålla mig från att skriva. Så det blev en annan form av böcker. Jag kallade för memoböcker. Inte memoar utan memo. Det vill säga det var mer, mindre av mig själv och mer av det skede som jag var med i. Och en handlade om min tid i svensk inrikespolitik på 90-talet. En annan bok handlade om min europeiska resa. Från min första resa på SSU-läger i London 1956 till mitt arbete i EU på 90-talet. Och som tredje kom att handla om i vetenskapens värld. Jag var under 8 år ordförande i Lunds universitet och förhandlade de här stora. Så det blev de här tre böckerna. Så tänkte jag, nu har jag gjort mitt. Man har skyldighet att redovisa. Kommer du ihåg Leif? Du måste skriva. Man har skyldighet att redovisa sitt liv för framtida forskning och så. Tyckte jag hade gjort så. Men så kom det till ett nytt element, och det var min dotter som är diplomat och lever utomlands. Hon ringde och sa att min dotter Juni, då var i Pretoria då, hon får ingen undervisning i svensk historia och svensk samhällskunskap. Kan inte ni skaffa lite böcker så att hon får läsa och följa på? Och det gjorde vi, sa jag, det ska vi göra. Men så lade jag till, jag kan ju skriva en bok också. Och då hade jag en idé om att skriva om Sveriges historia genom tre generationers upplevelse. Min farfar född 1848, rallare. Min pappa född 1897, gjutare och folkrörelseman. Folkhemsbyggare, verkligen. Och så mig och min bror. Och så skrev jag den här boken. Och den blev bara trevligt att skriva. Men när jag gjort det så kände jag att det finns lite mer att göra. Men det ska inte bli memoarer, utan det ska bli något annat. Och då är det minnesbilder. Det är alltså inte de här långa skeendena som man skriver i memoarböcker, utan jag har plockat ut vissa saker som jag tycker är särskilt intressanta. Och det ska vara en bild, och det ska vara en story, en anekdot. Och det är det som vi ska berätta här ikväll. Så var det med det här skrivandet. Nu ska jag då tillägga också att det är inte slut med det här. Jag håller på med två böcker till. Och den ena handlar om en hembygd och åren 1909-1914, 10 år före demokratins genomförande. Något bildades ett sällskap som hette Sällskapet för nytta och nöje. Det var 22 män mellan 19 och 42 år. Och de hade varje söndag
ja, studiecirkel kan man säga. De träffades för att diskutera tidens stora frågor. Alltså ute i bondelandet så samlades de för att bilda sig och dela sin kunskap och förbereda sig. Och de förde protokoll. Det var en som var utsedd till inledare, någon som skulle opponera. Det var två som skulle se till att allt gick rätt till och en skulle skriva protokoll. De här protokollen finns samlade, de för hand och sedan transkriberade och finns på en pdf. Och det var där jag hittade det. Och så har det blivit ett manuskript till en bok om detta. Och de här protokollförarna, tänk er då, de gick i skola på 1800-talet. 16 år i folkskola. Men de kunde skriva. De skrev elegant, de skrev underhållande och delvis polemiskt. En sekreterare som inte delade inledarens uppfattning, han kunde skriva lätt polemiskt mot detta. Så det är spännande. Sen så i den farfarsboken så upptäckte vi en sak där vi skrev den. Det var jag och min bror som skrev den. Och det var att farfar hade inte bara två systrar. Han hade en yngre bror som vi inte hade hört talas om. Och den här yngre brodern hade utvandrat till Amerika. Och vi visste att han hade gift sig, fått fem barn, var snickare och bodde i St. Paul i Minnesota. Då hade vi inte tid att göra mer av det. Men nu när den boken var klar så satte vi igång att undersöka detta. Och så fick vi hjälp av släktforskare och som hittade då en fantastisk historia om hur den här Sven Gustav gifte sig och med en kvinna som hade fem barn och så fick de fem barn till. Så han blev familjefar för 10 barn. Och han var snickare där och han levde ett långt och gott liv, om man kan förstå. Och så har vi fått tag på dottern. Alltså för Kassin som det heter, tredje kusin till honom. Och det är då min dotters motpart. Och vi har fått mejlkontakt med henne. Så nu utväxlar vi skildringen av hennes morfars far och vi får information från henne. Och det här ska vara tänkt att bli en bok. Men det är ett problem. Ett stort problem. Vi vet inte om den Sven Gustav som vi har hittat i Amerika är den Sven Gustav som utvandrar som var vår farfar. Farfars bok. Vi har inte fått DNA-träffar. Vad gör man då? Kan man ge ut en bok om sånt? Knappast. Kan man göra något annat av den här historien? Ja, det vet vi inte. Just nu så försöker vi hitta bevis på att Sven Gustav verkligen var den Sven Gustav vars barnbarnsbarn vi har träffat. Ja, det var lite grann om ett författare. Nu ska jag få... Ja, fascinerande att höra. Alla nu en skrivande person började med sin barn som journalist. Och ingen dag är fullkomlig förrän han har suttit ett par timmar vid skrivmaskinen och präntat ner någonting. Och när vi jobbar ihop så brukar han säga att han inte tänkt igenom en fråga förrän han hade formulerat den med fingertopparna. Man måste skriva igenom argumenten och se dem framför sig när man vet om de håller. Så förstår att det blir lång produktion med många nya idéer som kommer upp. Jag har läst igenom det här och läst en del av kapitlen i manusform och lämnat några synpunkter här och där. Och nu ska jag försöka välja ut några saker i boken, några teman i boken som vi kunde föra samtal om här ikväll. Och vi ska hålla på, hur länge är det till halv åtta, ja, eller något sånt? Ja, ungefär så. Och om du målar ut och rött på rätt tangent här, får se om jag... Det behöver. Så här såg det ut när alla var liten. Det var en annan tid, annat material i kläderna, men de var lika glada som barnen är nu för tiden. Och sen växte Allan upp och började umgås med andra tonåringar och såg ut så här. Jag gissar att ni känner igen honom som nummer två från ena sidan, säger inte vilken. Men vad jag försöker visa är ju att det är ett långt tidsspann. Sverige är väldigt, väldigt starkt förändrat. Det är ett annat land idag än det land som man ser på den här bilden. Och jag skulle vilja fråga, av alla de stora förändringar som har ägt rum, samhällsbygget, samhällsordningen, hälsostatus, alla uppfinningar som finns,
Vad är det du skulle välja ut som den viktigaste, den största förändringen som du möter i ditt liv, inte de stora samhällsfrågorna, utan av alla de enormt genomgripande förändringarna, vad skulle du sätta som den som du vet? Det är en väldigt svår fråga, och jag skulle kunna svara på den genom att säga att det är just förändringar som är den stora förändringen. Vi levt en tid av förändringar, och så är det svårt att välja ut enstaka av dem. Men jämfört med den tid som jag skildrade i min farfars och fars tid, det var ju för dem stilla dagar av, alltså vardagen hade sin gilla gång, men det var ändå stora förändringar. Men långt ifrån så stora som de som vi har genomlevt under den här tiden. Alltså den här bilden är från slutet av 40-talet, och då var jag 7, 8, 9 år gammal. Och då var det var efter andra världskriget, det var ett land som hade alltså frusit i den tiden, och nu stod vi inför stora förändringar. Men det är både teknik och det är social utveckling och ekonomi. På tekniksidan så är det som jag skrivit då i farfarsboken. På farfars tid var det ångmaskinen, på pappas tid var det elektrifieringen, och på vår tid var det bilismen, på gott och ont, och sedan digitaliseringen, det är de stora förändringarna tekniskt. Men också de sociala förändringar som skett som en följd av detta, och som då har lett fram till politiska reaktioner och politiska beslut och förändringar i samhället. Alltså det är en ny social ordning som har skapats under den här tiden. Men det var ett riktigt politiskt svar det här. Du gick ju igenom alla de förändringar som vi känner ju till. Vi vet ju att Sverige är förändrat, men min fråga var mycket enklare. Vad var nummer ett? Förlåt? Vad var nummer ett? Vad är det som du känner som det? Det är som är min poäng. När du tittar på din barndom och det liv man levde, så är ju alla de saker du nämner var stora förändringar. Men är det TV:n, är det massmedia, är det bilen, är det urbaniseringen, är det att bo i storstad, kan resa i världen? Det är inte en sån som går ut, utan det är just att de hänger samman. De har kommit och de har varit ömsesidigt understödjande. Det har lett till politiska relationer, politiken har förändrat samhället, ekonomin har förändrat också de politiska villkoren. Det går inte att svara så enkelt. Du försöker nu vara sån här kvällstidningsjournalist, så har jag för det. Ni ska veta att uppdraget var att vara skyddsjärnsjournalist. Ja. Ja. Min bild är ju att utvecklingen saktar in. Om man ser utvecklingens sen jag växte upp, så är det inte lika stora förändringar som mina föräldrar växte upp. Jo, alltså jag tänker på, vi lever i digitaliseringens tid, det är den stora teknikförändringen, och den påverkar allt. Och den där kom igång någon gång på 80-90-talet. Vi började använda internet när vi arbetade i riksdagen på 90-talet. Och det var något nytt att vi kunde skriva och nå ut till riksdagsledamöterna på veckosluten. Vi hade uppkoppling. Det var något nytt alldeles. På mitt i natten. Vi kunde skriva papper ihop klart när barnen hade somnat. Och utan att skicka pappret. Det var en revolution. Och det vi står inför nu med AI-förändringen, den är ju också mycket dramatisk. Jag tror inte riktigt jag har förstått. Jag försöker följa med, men jag har inte förstått den hela potentialen i det. Och det här är då intressant. Hur påverkar det sociala förhållanden i samhället? Hur påverkar det politiska attityder och så vidare? Och hur skapas förmögenheter i det digitala samhället? Vi har sett de här 5-6 stora världsledande företagen som är, sånt fanns inte på den tiden. Nu finns det. Det är en helt annan värld vid det. Men jag tycker ändå att den förra generationens förändringar, att tänk bara att introducerades elektricitet, bilen, flygplanet, man kan åka långt bort på semester. Jag tycker de förändringar som jag har upplevt är små jämfört med sånt där. För att inte tala om hälsovården, bara penicillinet. Men det är filosofiska frågor. Nu tar du ett antal förändringar och lägger ihop det för att få förändringar. Precis vad jag sa. Då ska du ha öster. Ja, jag säger i alla fall 3 eller 4, du såg ut 15.
Okej, okay, ja, det var det. Vi ser bara på den här bilden hur modet har förändrats. Vi var mycket moderiktiga som 8-9-åringar där. Men vi hade en tröja, det kallas för jänsare. Och så hade vi skjorta. Men varför hade vi mössor inomhus? Och så hade vi mössor, ja, vi utomhus. Och så hade vi golfbyxor. Kommer ni ihåg det där? Byxor. Äppelknyckarbyxor. Ja, det var högsta mode då. Framstår bilden ordentligt eller är den för starkt belyst? Blir det suddigt och otydlig? Ni ser det. Ja, då sa han. Men då fortsätter vi. Ja, men sen kom du på en och annan utvecklande resa till Göteborg och sen växte du upp och blev lite större. Och sen träffade du den här mannen. Vad gick det till? Mitt första möte med Olof Palme är ett av kapitlen. Det finns alltså 51 kapitel i den här boken. Det är en bild, det är en story som jag berättar. Lätt att läsa, snabbt om man får det. Och det här är då en av dem som fastnade i minnen. När jag gick igenom vad vill jag skriva, vad vill jag förmedla, så var det här en topp. SSU-kongress i Huskvarna 1956, april 1956. Jag har inga anteckningar från det, utan det är bara sånt som kommer upp i minnet. Och då, det jag minns, det var inte Olof Palmes stora tal på lördagskvällens fest, utan det var på söndagmorgonen när det var motionsbehandling och det var diskussion. Och då var det någon som hade läst i Göteborgs-Posten, för det var den lokaltidning som fanns i Småland, om att regeringen höll på att göra upp nu med bönderna och att det skulle leda till högre matpriser. Och det här tyckte då SSU-are att det här var väl ingenting att komma dragande med. Så det kom kritik och Palme tog sig an den här kritiken på ett väldigt konstruktivt sätt. Han tog ordet och han gav en lektion i hur jordbruksregleringen fungerade och att det var ett sätt att avväga mellan två olika intressen. Böndernas intresse att få betalt för det de producerar så att de kunde producera och konsumenternas intresse att det fanns mat i butikerna och det kom mat på bordet. Och det var två intressen som måste vägas samman och det måste fungera. Och det beskrev han på ett sätt så att vi begrepp det, jag begrepp det då och kände att jaha, det var övertygande och då föll den här kritiken. Ungefär samtidigt så kom jag i kontakt med honom, då hade han skrivit en studiehäfte för SSU om samhällsekonomi. Hur hänger det ihop med produktion, investeringar, konsumtion, export och så vidare? Hur kan man stimulera så att det blir fler jobb? Hur håller man tillbaka om det blir inflation? Och det har han skrivit tillsammans med en på den tiden ja, jämnårig ekonom, Assar Lindbeck och några stycken till. Och den här boken satte jag mig och läste igenom. Och jag läste inte bara en gång utan två, för det var lite komplicerat och det gällde att få till sig det. Och ungefär samtidigt så fick jag i skolan, jag gick på gymnasiet i Värnamo, då fick vi ett uppsatsämne, aktuella samhällsekonomiska frågor, mycket öppet sådär. Och jag satt igång och skriva av allt det jag hade i minnet och det blev en jättelång uppsats. Och det fick jag stort av på och lärarna som inte kunde någonting om ekonomi, de kunde bara historia och samhällskunskap. De var imponerade och de använde den för att läsa upp i andra klasser där de skulle ge sig. Så det var min intryck av Olof Palme, väldigt praktisk politiker som förstod det här med att avväga intressena. Men också som förstod den stora samhällsekonomiska, hur stimulerar man ekonomin, allt i Keynes anda. Och det var nog detta som satte mig lite på spåren för det som komma skulle. Så var det. Palme var då ungefär 30 år va? 46. Palme var väl då 29 år eller någonting va? Ja, just det. I sina bästa år. Ja, sen är det ett hopp då. Det här visar då att det här hade att göra med att du sen kom och du var redan SSU-are, du var på din syskonrest. SSU var en viktig skola, det var studiecirklar. Och det var veckoslutskurs och det var distriktskonferens. Och på studiecirklarna så hade vi såg det här med grammofonen, vi sitter där, studiecirkel i jazz. SSU ordnade studiecirklar i jazzmusik. Och allt det här med historien från Louis Armstrong och framåt fick vi lära oss där. Och det var den här typen av sociala aktiviteter som SSU erbjöd och som drog attraherade ungdomar.
Och i vår lilla by så fanns det två ungdomsföreningar. Det ena var SSU, det var för de som kom från industrin. Och så var det SLU, Bondeförbundets ungdomsorganisation, för de som kom från landet. Och i vår klubb dansade man och SLU hade folkdans. Är det på den här bilden från SSU-klubben? Ja, det är. Och den här möbeln i mitten, det är alltså en grammofon. Förlåt? Den här möbeln i mitten, det är alltså en grammofon. Ja, det är en grammofon, radiogrammofon. Det var väldigt fint på den tiden, för det var precis när de här 40, alltså 33 och 45 skivorna kom till. Och vi kunde spela de allra senaste musiken på det. Var det stenkakor eller var det... Nej, det var nya vinylskivorna. Ja, det började så här. Ja, jag var inte med så väldigt svårt. Nej, vi får lära mig något. Ja, det är en historielektion. Ja, sen hoppar vi en bit framåt. Du blev då alltså intresserad av politik och blev främst av en sån här folktalare som missionerade ut i, det var inte missionshuset, det var i Folkets hus antar jag. Och så påverkade det din fortsatta livsbana och sen hamnade du här. Just det. Vad är det för något? Ja, detta är Tages pojkar. Säg något ord om hur du hamnade här och sen berätta vad det är. Kan du säga något om hur det kom sig att du hamnade här? Att jag hamnade där? Jo, det var så att en av medarbetarna i Tages stab hade gått till Finansdepartementet och nu behövde man fylla på. Och då blev jag uppringd, jag var journalist på Dagens Nyheter, skrev nyheter om trafikomläggning och allting sånt där. Och så blev jag uppringd och frågade, kan du komma över och skriva tal på Tage Erlander? Och det var ett erbjudande som var svårt att tacka nej till. Och det var så att det var Leif Andersson som sitter där näst längst till vänster som kom från Lund. Han var ordförande i studentklubben. Han kände mig från den tiden. Han kände mig från tåget till Västerhaninge, Österhaninge där vi bodde. Och han visste att jag var skrivkunnig. Så det var så jag kom in i detta. Det var inga komplicerade rekryteringar utan det var kompis. Han var min chef när jag jobbade i riksdagen under oppositionstiden 1991-1994. Ja. Det var han som vägrade oss mobiltelefoner för det behövde inte. Förrän regeringen ringde en gång mitt i natten och ville ha hjälp med någonting. Ja. Men okej, du hamnade här. Men sen då, vad är det vi ser här? Ja. Vad är det som pågår just det. I det här gubbgänget? Ni ser då Tage Erlander vid ändan på bordet, sitter med sin dagbok. Närmast till höger på bilden så är det Ingvar Carlsson och sen är det Olle Svenning som efter det här lämnade ganska snart och gick vidare till Aftonbladet som journalist och sen författare. Och så Leif Andersson från Borås och så jag där. Och detta är en morgonbön med Tage Erlander. Morgonbön kallas det. Klockan 9 varje morgon träffades vi alla timmar. Och det var fantastiskt då att vara. Jag var 29 år gammal. Tage Erlander var Europas mest erfarna regeringschef. Han hade varit regeringschef i 21 år. Ingen annan i Europa matchade det. Fantastisk erfarenhet. Och trots att han då var 67 år, han var dubbelt så gammal som vi, han var så erfaren, så var det inget åldersavstånd som kändes. Utan det var ett gäng som träffades och skämtade och glammade och jobbade och prövade argument och så vidare på det. Så det var väldigt roligt att vara med där. Och det var mycket arbete och så. Men det var just detta att vara med i en intellektuell process där argument skulle prövas och en del skulle förkastas och andra skulle utvecklas och gå in i ett tal som man skulle hålla eller på något annat sätt i en artikel. Man ser vissa saker som skiljer sig åt. På bordet står det en askkopp. Eller han rökte inte, han hade slutat röka. Men det ligger en cigarett i askkoppen. När det kom, näringslivsdirektören, då skulle det finnas en askkopp. Men ingen av er som rökt alltså. Konstigt. Ja. Rökte, men det var... Alla hade vit skjorta och slips. Ja. Och det var bara mer eller mindre gubbiga manspersoner. Den bilden skulle jag ska tillägga då att Maria Nystrup skötte Tage Erlander. Vi hade flera andra som jobbade med oss. En av dem var Ingela Thalén. Hon var alltså sekreterare
och tog hand om våra kladdiga manus och skrev rent. Och så blev hon kommunalråd i Järfälla och så blev hon socialminister och partisekreterare. Men ingen av dem var bara att lyssna på här. Vi var den sista generationen av dem som bara var män. Men när Olof Palme kom till, då blev det en förändring. Den där soffan, minns jag, den fanns kvar i statsrådsberedningen när jag jobbade där. Det var en relik som, eller en kulturminne som... Men vad jag har förstått så kunde Tage vara ganska elak i sina omdömen om de texter ni kom med. Ja. Du sa att det var ingen åldersskillnad, men det var ändå en skillnad i auktoritet och... Vi visste ju vem som bestämde det i sista hand. Ja, men... Jo, men jag måste berätta om mitt första utkast jag skrivit till Tage. Det var alltså första veckan. Han skulle tala på Trafiksäkerhetsfrämjandets årskonferens. Och vi hade bett att få material från kommunikationsdepartementet och fått en promemoria. Och jag tyckte det var informativt och välskrivet, så jag gjorde väldigt små ändringar. Och så lämnades det över det. Och Tage fick med sig i sin post hem. Och han läste, han var uppe tid på morgonen, lyssnade på BBC klockan 6 och så läste han sina papper och så kom han. Och då minns jag att då satt han där som bakade ut i stolen. Och så höll han det här pappret så där, ni vet, som man ska släppa. Så sa han, det här är en bra tidningsartikel, men inget tal. Nej, inget tal. Och det var, jag hade kommit in som journalist, skrivkunnig, och så fick jag underkänt på mitt första. Och det var väldigt nyttigt. Hur kändes det? Ja, det kändes, ja. Jag kom ihåg det. Du var inte på gränsen att resa och gå igen. Men det var inte så att det kändes elakt, utan det var rakt på. Och det var sant. Det var inte tal. Utan jag fick gå tillbaka, skriva om det och skriva det så som det skulle framföras. Och inte som det skulle läsas. För det var som han skriver, en promoria från kommunikationsdepartementet som kunde ha publicerats. Men det skulle vara ett tal. Och det lärde jag mig väldigt mycket av och hade stor nytta av när jag själv skulle tala. I politiken. Ja, några andra anekdoter från den här tiden. Ingvar Carlsson, det var han som chef. Han var inte mycket äldre än vad du var, va? Nej, men han var ju väldigt erfaren. Han hade varit SSU-ordförande då under en period och kom till statsrådsberedningen. Och med Ingvar så blev det en helt annan, alltså, tryck på politiken. Han var engagerad politiskt på ett annat sätt än hans företrädare var. Han var mer administratör. Men Ingvar var den som såg politiken och drev vår diskussion framåt. Ingvar hade varit ordförande i SSU och krävt att Tage Erlander skulle avskeda alla de gamla mossiga statsråden och föryngra politiken efter förlustvalet 1966. Ja. Men han blev ändå mottagen i gänget och fick... Just det, han var överseende Tage. Han tog bara på kapacitet, alltså Ingvar var ju då en... Nej, men erfarenhet från SSU och han skulle kunna bli någonting i politiken. Men det var ett sätt att komma in och få lära sig. Och det är det som både Erlander och sen Palme och Ingvar själv, att rekrytera unga personer i gänget så att det inte blev en regering utan bara gamla stöter. Ungefär som du gjorde i Finansdepartementet. När du blev finansdepartementet. Nej, jag hoppade direkt till Harpsund. Ja. Detta är Harpsund, ja. Detta är Harpsund på torsdagen före valet 1968. Kommer du ihåg 1968? 1966 var det kommunalvalet, gick dåligt för partiet. Och de tre borgerliga partierna hade nu bestämt sig, nu ska det bli regeringsskiftet. Och man hade till och med så att man hade en plan för hur det skulle organiseras och så vidare. Och partiet låg ganska illa till under 1967 och sen började ta sig uppåt. Och Erlander gjorde en väldigt stark valrörelse. Jag var med och reste, vi var i Västsverige, Uddevalla och på många andra håll. Och opinionen vände. Och det var naturligtvis också andra omständigheter, ekonomin började ta fart. Det var Vietnamfrågan och det var Tjeckoslovakien. Allt det där tillsammans gjorde att man väljarna kände trygghet i den regering som satt
i den utrikespolitiska orientering som fanns och i den ekonomiska politik som utvecklas. Så när vi är där så har Anders Thunborg som står längst till höger på bilden, ni ser Aina och Anders Thunborg står där. Och så är jag och Jan och Karlsson, Anders Färm och Leif Andersson där. Och då har Anders Thunborg varit ute och en av dem som gjorde valundersökningar hade presenterat den senaste, eller partiets senaste valundersökning. Och då hade de inledde under flera minuter med att tala om hur lite man kan lita på de här undersökningarna. Det var så komplicerat. Så Erlander blev irriterad och sa, nå, men vad är det nu som den visar? Ja, den visar på 50,2%. Jaha, sa Erlander. Varför sitter vi här och kämpar med att förbereda en debatt när vi har sådana siffror? Och sen blev det faktiskt ja, precis det som det blev 50 gånger. Det var enda gången sedan 1941 som partiet hade egen majoritet i andra kammaren i det här tillfället. Och det var Erlanders sista val, det var den stora serien. Du har sagt till mig att Erlander sa om den här perioden att ge ett helvete med egen majoritet. Yes. Vad menar du med det? Jo, det blev sån tryck på att nu ska allting göras. Och det var det han kände. Att det var svårt att balansera det där trycket och ja. Du menar att han brukade skylla på borgarna när han inte ville göra någonting? Ja, nej, men det var väl också detta att om han kunde göra upp som han gjorde under sin regeringstid med Hedlund, då splittrade han oppositionen. Om vi gick mycket till vänster, då skulle han ena de borgerliga, då skulle det bli mycket farligare. Men om han kunde på det sättet söndra, då kan man härska. Det var hans. Och han såg ju till att få koalitionen mellan 51 och 57. Sen bröst det upp på grund av ATP. Men Hedlund stod ju Erlander väldigt nära skatteuppgörelsen 1961 och så vidare. Så det bidrog till att det var omöjligt för de borgerliga under Erlanders tid att komma till makten. Ja, så var det som var helvete, ja. Jag var med om en annan sån tillfälle 1994 när opinionsundersökningen sa att vi skulle få 53 eller 54%. Inte vi ensamma, men alltså vänstersidan i riksdagen. Och Ingvar Carlsson blev mycket oroad och beordrade några av oss som jobbar med det här att ta fram ett valmanifest som skulle ta illusionen ur folk. Att borgarna skulle ta underskottet med sig och när de gick. Och att det inte var några sötterbrustdagar som väntade. Och det kanske bottnade då i samma. Han satt väl och lyssnade när han sa det. Ja, men här var i alla fall en kvinna med, Aina Erlander. Ja. Hon var en viktig rådgivare ett tag. Den bilden. Ja, men nu tänkte jag byta ämne. Ja, men ska du ta den bilden? Ja, men du ska få lite om en stund. Det här är ju en väldigt känd episod, men du har ju varit verksam som journalist i olika omgångar och det är där jag sitter, att du skriver varje dag och att det blir produktion och att vi kan vara här ikväll. Det tycker jag är väldigt, väldigt intressant, det är en spännande del av din historia. Men du har sett journalistiken från olika vinklar och har sett politiken från olika vinklar. Jag tänkte att vi skulle prata lite om det. Först kan du väl berätta vad detta... Det här var en vattendelare i svensk politisk journalistik. Mm. Varför var det det? Vad var det innan och vad blev det efter? Och sen tänkte jag att vi skulle prata vidare lite på det här temat. Den här bilden är från september 1967. Nej, det var före valet 66. Nej, det är från 67. Okay. Och det var så att TV gjorde 1966 en partiledarutfrågning med de tre orna. Och så gjorde man... Du måste berätta vad de tre orna var, jag tror inte alla var med då. Förlåt? De tre orna, du får nog förklara. Orup, Olivekrona och Ortmark. Du var den tidens skjutjärnsjournalister. Men de gjorde den första 1966, som du säger, kommunalvalet. Jag trodde det var den detta nu, förlåt. Och Erlander fick då som första fråga
en fråga om bostadspolitiken. Och frågan var så här: herr statsminister, ni träffar ett ungt par som inte har någon bostad. Och de kan inte hitta någon. Vilket råd har ni till dem? Ganska hopplös fråga. Och Erlander han snarade runt och sådär. Och det blev liksom, slutsatsen var ändå de får ställa sig i bostadskö. Och på det vinner man inga val. Så det var en förlorad debatt för Erlander. Sen upprepades den här formen med de tre orna som skulle få gå ut partiledarna ett år senare. Mellan två val hette detta koncept. Och då hade vi det här gänget som vi såg. Vi hade förberett det här väldigt väl. Och vi hade tänkt igenom hur ska han svara på om den här frågan kommer upp igen. Det var bara det att de här tre orna var smartare än vi. De hade tagit frågan ett steg vidare. Och utfrågningen började så här. En statsminister, vi träffade ett ung par. Det var det paret vi träffade här för ett år sedan. Nu har de fått en bostad. De har inte råd att betala hyran. Vilket råd ger ni till dem? Och det var inte enkelt för Erlander att svara på den. Utan det var liksom en repetition av föregående års alltså besvär. Om man får en sån fråga i början så blir inte resten av debatten så bra heller. Men så var det. Och så nästa dag när vi träffades. Då satt vi där i soffan och hukade. Vi som inte hade förberett honom på den frågan han faktiskt fick. Och Erlander hade av egna förstått allvaret i den här situationen. Och han, här arbetsrummet var nästan stort som det här. Och han gick runt som en djur i bur. Och så stannade han framför fönstret som vette ut mot Rosenbad och strömmen. Och då sa han: där gick nog fan valsegeln åt helvete. Han såg som en valspinne. Men, sa han, men vi har 11 månader kvar. Jag tror vi ska reda upp det. Och det var en lektion om vad tiden betyder i politiken. Tiden betyder mycket. Det som var katastrof för 11 månader sedan kan vara 50% valresultat 11 månader sedan. Ja, så det var lite där. Men man kan säga att tv och ja, framförallt tv men också radio utvecklades ju från att vara ett röst för ja, politiska makthavare till att bli något som ifrågasatte politiken på det här sättet. Jag är så ung så jag var inte med riktigt då. Men den vill jag ha i att innan dess var det kommunikationsjournalistik. Att journalisten räckte fram en mikrofon. Och det var väl mest i studio, det var inte så lätt med rörliga mikrofoner och sånt på den tiden. Och det var frågor av typen, behagade statsrådet uttala sig i denna fråga? Det var liksom en uppföljning, det fanns ingen kritisk underton, det fanns inget ifrågasättande. Och det var väl också det som gjorde att det landades där med bostadsköfrågan. Inte var förberedd på den typen av hårda puckar. Va? Att öppna, inte med några hälsningsfraser eller någonting om vädret eller något lätt, utan pang på direkt när sändningen startade i direktsändning. Det var liksom den politiska journalisten i och med det programmet förändrades för alltid. Det kom aldrig mer tillbaka. Och det var lite det jag ville illustrera med den här bilden. Herbert Söderström har startat i radion. Och han utvecklade den här som kallas då skjutjärnsjournalistik. Och sen kom de tv in med de här tre vassa journalisterna. Nej, det är Otmark. Ja, Herbert jobbade i radion, men de här tre var på tv. Och det var liksom järngänget på den sidan. Det var fruktade. Herbert Söderström var innan alltså, just inte jag. Okej. Men sen hände då det här. Ja. Vad är det för något? Det är omslaget på boken. Och varför omslaget är det omslaget på boken? Just det. Nu kommer det ett steg vidare i den här relationen mellan politiker och journalister. Och där är rollerna lite annorlunda. Jag gick ifrån att jobba hos Tage Erlander till att bli journalist, reporter på TV, Aktuellt TV-nytt.
Och det var en kontroversiell rekrytering, men det var så att man samtidigt rekryterade Sam Nilsson från Moderaterna. Vi två skulle vara då i ledningen för Nyhetsjakten. Han har alltså varit Moderaternas partisekreterare i 10 år och blev någon chef av någon slag. Men han liksom jag hade jobbat som journalist, så vi hade yrkeskompetensen för detta. Och vi hade kontakterna och kunde få fram nyheter. Det var poängen. Nå, den här bilden är från något som kallas för Kris eller Malta på TV. Det var ett uttryck som Expressen myntade om en konflikt mellan finansministern, radiochefen och en ung reporter som heter Allan Larsson. Och det gick så till att eftersom vi skulle ta fram nyheter, och den nyheterbudgeten är alltid spännande, och det var alltid så att Sträng hade monopol på det, han presenterade den 10 januari och han hade följt ÖS i TV med kontroll. Ja. Och vi gick, gjorde då så att det hade jag lärt mig under en tid, att man går in och läser vad statsrådet har sagt under hösten. Sträng höll på med budgetarbete, han var ute och talade, och det han sa då, det var relaterat till det han höll på med. Så man läste den här talen noga, så såg man hans prioriteringar. Och det ställde vi samman och sa, Gunnar Sträng har de här prioriteringarna, det kommer att prägla nästa års budget. Men det var inte mer med det, gick ut i sändning och det var ingen som sa någonting. Men sen läste jag några dagar senare i Dagens Nyheter att Västmanlands Läns Tidning hade kritiserat Sträng för att läckt nyheter till sin gode vän Allan Larsson, vilket aldrig Sträng skulle ha gjort. Men Sträng hade blivit förbannad. Man ringde upp radiochefen och försäkrade sig om att det inte får upprepas. Och ringde till Västmanlands Läns Tidning och sagt att jag nu säkerställt att det ska ske igen. Och så kom då det via Östmanns Läns Tidning och Dagens Nyheter. Och då frågade jag mig, men vad är nu det här för någonting? Jag gick in till Per-Martin Hamberg, 20 frågor om ni kommer ihåg, som var min chef då, nyhetschef, och frågade vad är detta? Jag sa, om det kommer något mer så ska vi informera radiochefen. Vad gör radiochefen då, frågade jag. Ja, det vet jag inte. Och för att få veta detta så fanns det bara ett sätt att göra. Ta fram en nyhet till ur budgeten och be att få sända den. Det gjorde jag. Och jag fick fram ganska exakta uppgifter då. Vad gjorde du då om man får fråga efter källan? Detta är alltså riksbanksregler. Det får inte ens nämnas i ens memoarer hur man har gjort. Men jag gjorde det och jag hade säkerställt så att jag visste ner på terminologin för den avgift som skulle finansiera arbetsmiljöfond att det var korrekt. Gick jag inte på Per-Martin Hamberg. Hon sa, här är manus, jag vill berätta ikväll den här nyheten för svenska folket. Vill du ringa radiochefen och informera honom? Okej, okay, sa han. Gjorde han. Då var radiochefen inte hemma. Han var på väg till Malta, där var Kris eller Malta. Och det tog ett tag när jag fick kontakt med honom. Och då sa han till Per-Martin Hamberg, får icke sändas. Det får icke sändas. Jag hade anställts av Olof Rydberg för att skaffa nyheter. Och nu hade jag en radiochef som sa, vi publicerar inte dina nyheter. Så jag sa till Per-Martin Hamberg, jag har ingenting här att göra. Om jag inte får publicera mina nyheter, vad ska jag då göra? Så sa jag till honom, jag kommer att skriva min uppsägning nu och ge dig den. Och så får jag göra något annat. Nej, sa han, du får inte göra så här. Ge mig den här dagen så ska jag fixa detta. Okej. Okay. Då gick jag ner och bandade inslaget, det var bara 1,5 minut, jag spelade in på band. Jag la bandet på mitt skrivbord och jag skrev en uppsägning och la det på vid och sa, nu får ni välja. Och det här spred sig då till Rapport och Ekot och andra att det här var på gång. Så blev de väldigt ivriga på att också skaffa fram nyheter och de var mycket framgångsrika på det. Så helt plötsligt så satt alla redaktioner med den nyhet som man ville sända. Och så efter ett par dagar så släpptes då under press ifrån Stockholm, radiochefen fick ge efter från Malta för att det här skulle sändas. Och så gick det till. Och då kom sen, när han kom tillbaka så var det lite rest och rätta ting. Och han måste då på en presskonferens svara för detta.
Det blev ingen lyckad presskonferens för Olof Rudbeck, utan det kändes nog att journalisterna här vunnit en seger i att markera att politiker kan inte bestämma vad som får publiceras och inte. Så den här bilden är ifrån när vi träffar Gunnar Sträng efter den här Malta-historien. Och då ska han intervjuas, och det är en kollega till mig och jag som ska göra detta. Och Sträng har då tagit med sig en fotograf, Anders Engman, som jobbar på tidningen C. Och vi skulle aldrig släppa in någon i studion. Men om Gunnar Sträng har en fotograf i sitt släptåg, då tar man inte en konflikt med honom för att ta ut fotografen. I synnerhet som vi hade den här andra konflikten så nyligen. Så han kom med, och han stod då i studion. Han var alltså på rätt ställe i studion. Han stod i rätt vinkel och han tryckte på rätt tiondel och fick den här bilden när jag kom in som en mörk skugga och Sträng sitter i stolen redan och ser förbannad ut för det här som skulle. Ja. Så det här var en given omslagsbild, men det är en skojig historia. Men i grunden så finns det något principiellt viktigt mellan public service som ska vara självständig emot de som bestämmer. Och sen blev du finansminister och bråkade ut för alla möjliga drev från ilskna journalister som inte visste sin plats. Ja, just det. Så du slog tillbaka. Men det, jag kan säga att jag visste ju vad det skulle innebära, så jag var inte helt oförberedd. Vi gick inte att komma tillbaka till före den här tiden. Men så tänkte jag skulle reflektera lite om relationen mellan journalister och politiker nu som delvis som följer den här förändringen. Och som provokation så har jag tagit fram den här bilden. När det har slagit över åt andra hållet, när politiker och journalister blir väldigt intima. Ja. Vad är det vi ser? Ja, ni känner igen dem kanske. Detta är Göran Persson och Erik Fichtelius. Och det är på Harpsundssjöns is de står. Och Göran argumenterar och förklarar någonting för Erik Fichtelius. Det är ett program som Erik Fichtelius har kommit på att han skulle vilja följa. Och det var när Göran Persson var ny som statsminister 1996. Då skulle han följa honom och intervjua honom och sen sända ett program när han lämnade den befattningen. Och det var väl ingen som då 2006 kunde tänka sig att Göran Persson skulle sitta 10 år. Och att man skulle hålla på i 10 år och göra inspelningar innan man fick göra ett program utav det. Men så var det. Och den här historien om att det pågick, det kom ut någon gång 2002 och blev uppmärksammat att en journalist på televisionen hade en överenskommelse, hemlig överenskommelse kallas det, med statsministern att kunna göra intervjuer och spela in. Och samtidigt var jag Fichtelius kommentator i tv. Och det här ansågs oetiskt och komplicerat. Och jag råkade då vara ordförande i Sveriges Televisionsstyrelse och skulle hantera den här frågan. Det var du som var Olof Rydbeck. Ja, inte riktigt. Det var Kristina Götterström som Kristina var vd och jag var styrelseordförande. Men det är så att då det var en stor cirkus omkring Erik Fichtelius och mycket publicitet och sånt där. Och vi hade styrelsemöte som kom någon vecka efter. Och då kom en utav ledamöterna, moderat tidigare statssekreterare, han ville ta upp det här till diskussion. Och då måste jag bestämma mig för, ska jag tillåta en diskussion i styrelsen av en programfråga av det här slaget, eller ska jag avvisa den? Skulle en diskussion om detta leda fram till några slutsatser, beslut? Skulle Kristina Götterström ta med sig något besked till medarbetarna ifrån en sån diskussion? Och där kan man säga, där drog jag gränsen väldigt skarpt och sa, detta är en programfråga, den diskuteras inte i styrelsen. Styrelsen läggs inte i programfrågor och detta är en exklusiv programfråga. Och därmed avvisar jag det. Alltså exakt samma hållning som krisrelevanta. Ja. Intressant. Vad det jag tänkte var intressant. Men den här boken är alltså, det är en fantastisk tillgång att Erik kunde då i tid, han fick lämna sin roll som kommentator, men han fick fullfölja detta och så i 10 år så var han, kunde han spela in detta och sammanfatta det i en
sätt. Och det är väldigt, Göran Persson är ju en väldigt uppriktig person, men outspoken kan man väl säga. Detta var ju också ett sätt för honom att påverka nyhetsrapporteringen. Inte rapporteringen, han var ju kommentator och inte, han jagade inte nyheter. Men vi kunde ju höra Göran skoja om någonting på lunchen och så hör man Fritelius, det har samma skämt på kvällen. Och analyser av skevet och sånt. Men jag gissar att Fritelius ringde ju de andra partiledarna också för att få deras syn på aktuella händelser. Och, men det var säga, någon sorts symbios som uppstod mellan partier, mellan politiker och vissa journalister som kom att bli accepterat. Och jag minns när Reinfeldts, om det var presssekreterare eller statssekreterare, Schenström, råkade ut för någon skandal med en TV4-journalist. Så berättade hon att det var väl inget konstigt att hon var ute och drack vin med honom. Hon talade ju med alla politiska reportrar varje dag. Alltså det är en fullständigt annorlunda bild än det som vi började med. Alltså en enorm utveckling i relationen mellan de som är satta att bevaka och de som ska avkrävas ansvar. Men det är en sorts ömsesidigt beroende. Journalisterna tävlar ju om nyheter. Och den som disponerar nyheterna kan ju välja vem man vill göra till gunstling och vem man vill uppmuntra att skildra vänligt med en belöning i form av man får glädjeämnen som glädjer deras chefer och de kanske får lite extra påökt och lite extra status samma på redaktionen. Jag tycker det där är lite knepigt för min del. Dessutom har jag synpunkter på hur Göran skötte det där, men det är en annan historia. Jag satt i regeringen under hela Görans tid och han skulle aldrig tolerera att någon av oss hade den typen av kontakter. Ja, det var en viss dubbelmoral i det skulle jag vilja säga. Men jag tycker du har ju ett extremt initierat och intressant perspektiv på den politiska journalistikens utveckling eftersom du har sett den från flera olika infotvinklar. Det är oerhört mycket mer kvalificerad idag än det var någonsin. Alltså, de tre orden var ju verkligen att börja ifrågasätta. Men det där att göra en självständig analys av det politiska skedet, det har ju kommit på senare tid. Man ser till exempel Torbjörn Nilsson i Svenska Dagbladet. Där får man inblickar som inte man själv skulle kunna få tillgång till. Du har också, är det här ett specifikt svenskt fenomen? Du läser ju också media från andra, följer media från andra länder och har bott utomlands i olika sammanhang. Men är det här normalt för den här perioden eller är det just annorlunda i Sverige? Vad vill du? Det är på alla håll så är det den här utvecklingen. Och den där drivs kanske utav amerikansk journalistik och brittisk journalistik. Det är de som har varit föregångare på det området. Du jobbade ju i public service. Det fanns bara en televisionskanal, det fanns bara ett nyhetsprogram och det hade en enorm genomslagskraft. Så är det inte längre. Men från början så ville ju inte tidningarna att det skulle konkurreras med deras nyhetsförmedling. Och från början var ju all nyhetsförmedling i Sveriges Radio nyheter från TT, tidningarnas telegrambyrå. Alltså tidningarna som stod för nyhetsrapporteringen för att hålla borta public service från det som var deras område. Och påminner jag om utvecklingen idag när de försöker begränsa vad public service ska få lov att göra som kan ta affärer för dem och konkurrera från deras ställning. Men ser du på det? Men de hade ju alltså tekniken slår politiken som det heter. Och med tv-tekniken och den spridning det fick, det fanns ingen chans för tidningar att hålla emot detta. Men sen på den tiden jag jobbade med tv, en aktuell sändning hade 3 miljoner tittare. 3 miljoner tittare satt framför tv och såg. Man nådde hela svenska folket på djupet av detta. Alltså det hade en enorm påverkan.
Men det här att Ona började ifrågasätta att det var så pass sent, hade inte det att göra också med det att det var en skräck att ta ställning? För man skulle vara så oberoende så man ville inte värdera, man ville inte kommentera, man ville bara vidarebefordra den verklighet som hade ägt rum i och med att någon hade hållit ett tal eller något sånt. Men det är så, den journalistik som jag då medverkar i, alltså nyhetsrapporteringen, som var något annat än Onas program, men nyhetsrapporteringen, den var väldigt mycket faktabaserad. Man kunde bygga upp den med intervjuer, men det skulle vara en nyhet och det skulle vara fakta i det. Det skulle vara opartiskt, sakligt och lämplig form. Det var ledorden för publiciteten på den. Och hövligt. Och hövligt, ja. Titta då. Herr statsminister. Jag tror det var med Olof Palme som man började säga du till statsråd. Ja, så berätta. Ja. Sa de inte du till varandra innan Palmes tid alltså? Varandra. Vad sa du att Palme började säga du till statsråden? Nej. Alltså reporterna i radio och tv kunde börja ställa frågor till du, Olof Palme, inte till herr statsministern eller herr kommunikationsministern. Det var det stora skedet. Någon gång då, 69, det var du-reform och det var du-reformen som stod igenom också i media. Det där var en stor förändring. Ja. Respektlösare. Ja. Okej, nu går vi vidare. Vad är det här? Det har varit 1990 och det har varit mycket storm i politiken. Regeringens stopppaket blev nedröstat. Det var förtroendefråga och regeringen måste då avgå. Men Ingvar Carlsson skulle få då ett nytt mandat för att Carl Bildt kunde inte bilda en regering utan det gick tillbaka till Ingvar Carlsson. Alltså. Och då är detta den nya finansledningen som har kommit till efter detta. Det här var en väldigt neutral beskrivning. Det var ju djup kris. Kjell-Olof Feldt hade meddelat att han var slut som finansminister, han orkade inte mer och ville avgå. Regeringens starkaste kort mitt under i praktiken efter att budgeten var slutarbetad var skickad till tryckeriet men inte presenterad meddelar att han kan inte ta ansvar för den här budgeten som han har varit med att utarbeta och går till statsministern och säger adjö. Det var alltså oerhört dramatiskt. Och där står Ingvar Carlsson med en manifestat av budgeten i glädje. Det hade varit en framgångsrik budgetprocess. Och när det var klart, jag tror var dagen efter eller någonting, så kommer Kjell-Olof Feldt upp till Ingvars kontor och släpper den här bomben. Och dessutom var det ju klart då att de här elementen i budgeten skulle inte få något stöd i riksdagen. Och då ringer Ingvar Carlsson till dig. Ja. Vad sa han och vad sa du? Jag blev uppringd för att komma upp till honom på hans kontor. Och då sa han att vi känner honom väl, vi kan gå av på sak. Finansministern kommer att avgå inom 48 timmar. Jag vill att du ska ta över. Det var en fråga. Och det stämde inte riktigt med mina egna planer. Jag hade ett nytt jobb som jag gillade och jag ville ha tid för familjen. Så jag tackade nej så gott jag kunde. Och Ingvar svarade då direkt på detta. Okej, då träffas vi ikväll. Då får du komma hem till mig i min lägenhet vid Slottsbacken så fortsätter vi. Och då hade vi bestämt att vi skulle ses klockan 9. Och då skulle vi se på Aktuellt-sändningen. Och Aktuellt-sändningen handlade bara om regeringskrisen. Om hur media jagade Ingvar Carlsson som skulle gå in till talmannen utifrån och så vidare. Det var total pressröra. Och Ingvar Carlsson skriver själv i sina memoarer att det här var inte precis det man vill visa upp när man skulle rekrytera en ny finansminister till regeringen. Och jag blev inte mer övertygad av detta så jag tackade mig en annan gång. Och då sa Ingvar, då ses vi på söndag. Han är envisande en smålänning, ska jag säga. Ses vi på söndag och då tar vi våra hustrar med. Och det sa du ja till?
Du insåg vad skulle komma. Det kan man inte göra. Man kan inte säga nej när statsministern vill träffa. Utan då får man acceptera det. Men då när vi träffades på söndag så förstod jag att om jag nu ska kunna hålla stånd så måste jag ha något att erbjuda honom. Och det var ju hög inflation, 8-9% inflation i Sverige. Det var 5% i Tyskland. Vi tappade konkurrenskraft i jobb och så vidare. Det var den stora frågan. Hur gör vi det här? Och då hade jag en idé som jag hade lärt mig ifrån en finsk kollega när jag var statssekreterare i arbetsmarknaden. Att i Finland, när man hade sådana här stora situationer, svåra situationer, då utsåg presidenten en riksmedlare som fick uppgift att förhandla med alla parter, med jordbruket, jordbrukarna, konsumenterna, med löntagare och arbetsgivare och så vidare. Och så ihop det här till ett avtal som löpte, alla skulle veta och alla fick. Det tyckte jag var en bra modell. Så jag sa till Ingvar då vid vårt köksbord att jag tycker att du ska ta upp den här modellen och jag skulle vilja vara riksmedlare och så får du hitta någon annan finansminister. Så sa Ingvar direkt, det är en väldigt bra idé, men den ska Bertil Rehnberg få göra. Bertil Rehnberg var ju, han var AMS-chef och han var den mest erfarna medlaren, mästermedlaren kallades han, han hade gjort alla stora avtal uppgörelser och nu skulle han då göra detta. Och där satt jag och hade gett bort min kompromiss. Alltså, ja, så tog det en dag sedan så hade Ingvar och min hustru satt mig under press. Så gick det. Ja. Så skrivs historien. Men då ska jag säga något om det här med stabiliseringsavtalet som då Rehnberg gjorde. Man satt ihop en kommission med ytterligare 4 personer med arbetsgivare och fackrepresentanter. Och de gjorde då ett fantastiskt jobb. Det tog ett år, men då hade man åstadkommit ett stabiliseringsavtal som var likalydande för 111 avtalsområden. Alltså problemet var då att alla hade hängavtal på alla andra. Och det blev som ett självspelande piano som inte gick att stå på. Och när inflationen skulle gå ner så fanns det ju ingen som kunde bryta detta, så löneökningarna fortsatte på den gamla inflationsnivån. Och det gjorde att det blev hopplöst att bryta den här onda spiralen av för hög inflation som underminerade konkurrenskraften, exporten och sysselsättningen. Och man hade provat alla möjliga olika metoder och det har gått åt helvete hela tiden och inflationen bara gick cirkel för cirkel. Och det var ett känt uttalande från så här, Ylmar Arvidsson sa när man krävde att kommunal skulle inte begära så mycket lön för det gav bara luft i lönekuvertet, som jag tryckte det. Mm. Då sa han, ja, men om alla andra ska ha luft i lönekuvertet så vill vi ha det också. Ja, men då är logiken var om hon inte hade begärt lika mycket överinflation så hade de ju tappat det relativt. Så att hela systemet var riggat för ett idiotiskt, vad som var rationellt för var och en blev idiotiskt för helheten. Ja, man hade klausuler av olika slag som egentligen har satt inflationen på hjul. Så det var på det fanns liksom ingenting som höll emot. Och det var det läget som man inte kunde förvänta sig att parterna själva skulle klara detta. Utan då måste det komma till någonting utifrån. Och då var det medlingskommissionen, Rehnbergkommissionen som lyckades göra detta. Och det här var första delen i en reformprocess över 10 år där vi fick ordning på arbetsmarknaden på ett sätt som var väldigt gynnsamt i Sverige. Det här var det första. Sen kom industriavtalet. Göran Jonsson som var den som var initiativtagare till detta. Parterna tog ett nytt ansvar för lönebildningen och knöt an det till exportindustrins villkor. Och sen kom några år senare Medlingsinstitutet som var de statliga insatsen i detta. Och som då fungerar väl i samarbete med parterna så de kan lita på att ha medlingsinstitutet till sin hjälp. Så då har de här 3 stora sakerna. Stabiliseringsavtalet, industriavtalet, medlingsinstitutet. Och sen har vi haft en väl fungerande lönebildning i 20-25 år. Men krisen försvann inte för det utan den fortsatte. Det blev regeringsskifte naturligtvis efter det här problematiska
mandatperioden. Nu händer något här. Den har låst sig, va? Nu behöver jag hjälp. Nu ska du vända blad. Där, det är bra. Så. Nu, så. Där, ja. Ja, det var, du hittade rätt knapp här trots att det var svart. Ja, men det här var ju regeringens, det var ni två som drev regeringen, det handlade om, det var ju bara den ekonomiska krisen för hela slanten. Och jag vågar påstå att det var en extremt handlingsintensiv period. Du tillträdde i januari 90, valrörelsen var i augusti-september 91 och ett och ett halvt år. Och det var en enormt beslutsintensiv period, för det var ju sånt krismedvetande på alla tänkbara områden. En del var bra, en del var mindre bra, men en sån sak, det var väldigt många saker, kan jag säga, vad var viktigast? Ja, det här är från en presskonferens i gamla riksdagskammarsalen, och det är i september 1990. Det som har hänt en vecka tidigare är ett stort valutautflöde. Riksbanken säger att vi kan inte hålla emot, regeringen måste göra någonting. Och då konstaterar vi att statsfinansiella åtgärder kan man göra, men det kommer inte att ha någon betydelse. Omvärldens tilltro till Sverige, Sveriges ekonomi, Sveriges regering, riksdag var förbrukad. Det måste komma upp. Pratar du om 91 eller 92 eller 90? Nej, men det här är alltså, ja, det kommer igen sedan, men det här är 1990 när vi då lägger ihop ett paket som innefattar statsfinansiella åtgärder, vi har om energipolitik, vi har en författningsändring att gå ifrån treåriga mandatperioder till fyraåriga för att få mer tid att göra det som måste göras, och vi lägger in också detta, en avisering om att vi ska ansöka om medlemskap i EU. Det var den stora frågan där. Och det här tillsammans med stabiliseringsavtalet hade den effekten sedan i början på nästa år att räntorna sjönk rejält. Och Bengt Dennis skrev i sin memoarer att räntorna sjönk så mycket att Riksbanken måste gå in och bromsa. Kan ni tänka er? Marknaden vill sänka räntorna, men Riksbanken håller emot. Men så var effekten, så värderades de tillsammans de beslut som vi tog vid det här tillfället. Och det långsiktigt viktigaste var kanske beslutet att man ger EU. Det kommer ju att leva med i många generationer. Sen, men krisen kom ju tillbaka. Ja. Krisen kom tillbaka med en ny regering. Carl Bildts regering, kom ihåg. Vi hade då 1990 så vid det här när jag tillträdde, då hade vi 28% i väljarstöd, 28% mindre än vi har haft nu ett tag. Och vi lyckades med det här som beskriver omfattande reformaktiviteten återvinna mycket förtroende, och inte minst tack vare Ingvar Carlssons starka valrörelse 1991. Så vi är på 37%, alltså gått upp 9% på ett år. Men det räckte inte, utan då blev det regeringsskiftet, och det var Carl Bildt, och det var den enda vägens politik. Nu skulle det verkligen göras. Och det var fyra partier, Moderaterna, Folkpartiet, Kristdemokraterna och Centerpartiet som kom överens om detta. Och hade utformat en politik under det skede vi hade med avreglering av finansmarknaden, stark inflation, och nu skulle man ha utbudspolitik. Men när de tillträdde, då hade ekonomin svängt. Och nu var det efterfrågan som var problemet. Och när de då dundrade på med sin politik för att stävja en högkonjunktur, så blev det ytterligare misstroende. Och det var där som det då slog till på hösten 1992. Samtidigt pågick det mycket ut i Europa med valutakrisen, och här fick vi då en smäll, och Riksbanken drog upp det till 500% ränta. Och där kommer den här bilden in. Jag hoppar över lite att Carl Bildt skulle ju då styra landet med stöd av ett populist, ett missnöjesparti under ledning av Bert Karlsson och Ian Wachtmeister.
Och det gick fint i början, de bjöd varandra på fördelar av olika slag, men politiken hängde ut ihop och blev starkt misstroende. Och det var uppenbart att när krisen blev mer akut och valutan strömmade ut i landet, att det där med Ny demokrati funkar inte. De hade inte möjlighet att genomföra något som marknaden önskade sig med den riksdagsmajoritet som de då hade, utan han var tvungen att förnedra sig, måste man ju säga. Ringa till Ingvar Carlsson som befann sig i Berlin och vädja att han skulle komma hem för att hjälpa den stackars Bildt att reda ut den kris som Sverige befann sig i. Detta var en torsdagkväll, eller var det möjligen en fredag, och man hade fått besked att marknaden kan inte öppna på måndag morgon därför att det är akut panik. Och det var, man hade helger på sig, ungefär så. Och då hade jag till uppgift att förbereda den förhandling som skulle pågå under veckoslutet. Och vad gör man då? Då skickar man sitt bästa team över för att förbereda förhandlingen, och den här bilden ni ser. De här tre herrarna som går så taktfast. Där ser ni Leif Pagrotsky närmast, bakom honom till höger Jan och Karlsson, och bakom honom till vänster Bo Göransson. Det var vårt lilla team utav ekonomer och utredare. Och de fick uppgift att gå över och träffa Carl Bildts statssekreterare och hans medarbetare för att förbereda den här förhandlingen. Och då får du berätta vad som hände. Ja, vad som hände var ju här att, ja, nu ser jag här att jag, vi har ju vit skjorta och slips allihopa. Jag hade glömt det. Jag skulle gå och träffa landets statsminister, så klädde man upp sig, kanske var jag, minns inte varför. Men Bosse Göransson sysslade med socialpolitik, de sociala frågorna, Lenin och Ingela Thalén. Och han hade med sig i fickan ett reformförslag för sjukförsäkringen som alla hade kokat ihop. Som vi skulle presentera för dem. Och jag vet inte hur det hade gått till, men någon hade skapat förväntningar om att det här var något som skulle lösa alla problem som fanns, och det fanns i form av en skiss. Så vi gick över dit med den där, och vi gick till Peter Egardt som han hette, och kom in statssekreterare som på den kanten skulle förbereda den här stundande förhandlingen. Men vi hade inte hunnit sätta oss i soffan förrän Bildt kom in och bara få se det här pappret som var samtalet. Det blev aldrig någonting av tyvärr. Men det blev en förhandling sen som startade på lördagförmiddagen, pågick hela natten, började samma klockan 4 på morgonen, återuppstod på eftermiddagen, och sen kunde vi ha presskonferens på söndagkvällen och redovisa. Och då hade vi gjort statsfinansiella åtaganden, vi hade sänkt utgifter, vi höjt skatter, vi hade gjort arbetsmarknadsåtgärder för att kunna hantera den värsta delen av arbetslösheten. Vi hade en tredje fråga som Leif hade initierat och som vi ville ha med, och det var en garanti för bankerna. Vi visste att det stod illa till i bankerna, och vi förde fram detta. Och Leif hade gjort en utredning på våren 1992 som visade upp detta, och vi hade den som grund. Men Carl Bildt avvisade den och sa att det finns ingen bankkris, det finns bara Nordbankskris, vi behöver inte göra någonting. Och då skrev vi en rad om att frågor kring banksystemet, det kommer att lösas från fall till fall. Och när media såg detta, analytikerna såg det, att det är löst från fall, så såg de att regeringen har ingen politik. De vet inte vad man ska göra, utan detta är bara ett fikonlöv som man visar upp. Och på onsdagen så smällde det till. Då fick två bostadsinstitut stänga, och då blev finansmarknadsminister Bo Lundgren uppkallad till riksbankschefen och finansinspektionens chef. Och det beskedet som de gav till honom och hans medarbetare var: ni måste göra någonting, och det måste vara klart till klockan 9 imorgon bitti. Ni måste ha en räddningsaktion för banksystemet och ni har natten på er. Och då måste de ha trovärdighet i det. Det vill säga att de måste ha en majoritet i riksdagen för det. Och den här regeringen hade inte en egen majoritet, och de skulle inte vara trovärdiga med Wachtmeister och Bert Karlsson. Så då måste de ta kontakt
med oss. Och då blev jag upprymd. Och det här var klockan 8-9 på kvällen. Och då fick jag tag på Leif, jag fick tag på Jan och Karlsson och så åkte vi in till Finansdepartementet. Och jag startade klockan 1 ungefär och då tog de fram ett papper om en bankgaranti, 1,5 sida om när staten skulle garantera någonting. Och Leif var ju den som kunde det här. Nu berättar jag istället för dig, för jag gör det bättre. Han överdriver på sig. Jo, då var det så att då Leif han slog ner två saker. Det ena var, vi kan inte ge en garanti och lova pengar till bankerna om inte vi kan ta tillbaka pengarna. Det måste vara en återbetalning av det som går ut till bankerna nu. Det andra var, vi kan inte tillåta att detta ligger i Finansdepartementet och att ni ska hantera det. Vi måste skapa en myndighet som gör det och där riksdagen representerar där vi är med. Så det blev bankakuten som en myndighet med Johan Persson och flera andra. Och så blev det här att det skrevs in en sån garanti för att ta tillbaka pengarna. Vilket också skedde. Så att allt det som då användes av offentliga medel, det kom faktiskt tillbaka. Tack vare Leif. Ja, det var några timmar i vägen. Inga invändningar. Du var ju vice ordförande i Riksbanksfullmäktige under den här perioden. Ja, du ser alldeles passiv ut. Och det gjorde att Adam hade ju då insyn i de dagliga valutarörelserna och han hade en helt annan insyn i alla de här känsliga uppgifterna om läget i banksystemet. Och som den lojala statstjänsteman som han då var, så yppade han inte ett ord om det till oss andra. Varken Janne eller jag fick veta någonting, inte ens ett allmänt omdöme om att vara problematiskt, utan det var helt stängda läppar, hur man ska kalla det. Jag hade kontakter i banksystemet, men de ville ju inte berätta hur illa ute de var. Alltså jag visste inte det. Jag hade inte koll på att det var så akut. Och jag undrade varför Allan under den här natten när vi förhandlade ultimativt till de andra, till Bildt och de sa att vi kan inte vara med om en uppgörelse om inte banksystemet ingår, för den är det så viktigt för, det är en så central del av krisen. Och det avvärde ju Bildt. Han hade ju sagt att det var bara en kris för socialistiska banker, statsliga banker, han kallade socialistbanker eller något sådär. Och han var uppenbart inte insatt i det här. De som sysslade med detta, regeringen, hade inte pratat med honom om det här. Det var alldeles oklart. Och han är ju inte intresserad av ekonomi, han hade brytt sig. Och han vägrade gå med på det, men släppte ju det här ultimatumet i alla fall. Det blev inget. Men det tog bara två dagar. Och den lösmynte Lundgren sa lite för mycket på ett möte med någonting som heter Obligationsfrämjandet, där hela marknaden var samlad. Då fick jag ett samtal av en som var stor i den här likviditetsmarknaden som sa att nu ringde deras amerikanska kunder och sa get me out, det betyder sälj allt som finns i svenska pengar, alltså allt som finns i svenska tillgångar, get me out, omedelbart, kosta vad du vill, vilka förluster det än handlar om. Och då är det sådana mängder att då upphör marknaden att fungera, då måste vi stänga. Det berättade jag för dig, tror jag. Och sen när Bo Lundgren ringde, jag vet inte, han ringde till dig, men du ringde till mig vid 9:30. Vi bodde ju båda i närheten av varandra, så jag fick skjuts i din gamla Saab. Ja. Och du hade uttryckt att vi fick parkera i Finansdepartementets garage. Bara en sån sak. Det var en kris i landet. Och det var ju dessutom, det fick ju inte komma några rykten. Va? Det fick ju inte vara som när hela regeringen var samlad och hela oppositionen kom i samlad tropp ut till Rosenbad och det var fotografer. Utan det här var ju liksom i smyg. Men det här med bankgarantin, det var jag inte förberedd på. Det var du och Riksbanken som hade... Så långt hade jag inte förstått analysen. Men då var ju förslaget framme att det var bara, det förslag som då var ju bara en blanko check. Va? Vi garanterade allting för alla banker, punkt slut. Det fanns ingenting om skattebetalarnas intresse, det fanns ingenting om risk. Vad det betyder för folks vilja att ta risk, om någon annan tar all risken, man själv får hela uppsidan.
är oacceptabelt och vi sa att det kan vi inte skriva på. Och då blev det då det här med återvinning och att man, om man, de säkerheter som man skulle kunna ta in, att de skulle man avyttra. De hade ju gått till val på att sälja statliga tillgångar och nu stod de inför en situation med nationalisering. En större nationalisering vad Sverige hade upplevt sedan Karl XI eller något i den stilen. Och möjligen att få ta in hela banksystemet. Och det blev inte så, det blev en bank, Gotabanken, men det blev oerhört mycket säkerheter som banken hade tagit in som kom att flytta omkring. Så det blev ändå en stor nationalisering. Och hur det skulle återvinnas, hur skattebetalarna skulle få betalt för den risk som man tog, som man avlastade bankerna, det blev inte riktigt löst. Och den här myndigheten som, det var du som hittade på, inte jag. Och, det kom att bli ett redskap för regeringen. Vi fick inte den insyn som vi hade. Vi planerade att det skulle vara neutral ifrån att regeringen, att vi skulle tillsammans kunna göra det här. Men de satt i regeringslokaler. Det var samma tjänstemän som rapporterade till samma chefer. Och när vi ville ha information så sa de att nej, den här myndigheten har en sekretess. Så jag fick inte ut underlagen. Så det blev lite lurade på det. Men inte desto mindre, den operationen som vi då genomförde den här natten, alltså hade det inte blivit upprörelse så hade vi haft en katastrof i banksystemet. Men Bo Lundgren kunde gå ut på morgonen i en presskonferens och säga att nu har jag stöd i riksdagen för att garantera bankernas alla totala inlåning. Och därmed så blåste krisen över. Men den var inte över i övrigt, utan den fortsatte ju runt om Europa och i Sverige. Och till slut så, ja, där ska vi kanske ta med den här bilden. För det är från presskonferensen efter den här stora uppgörelsen. Där vi inte är med bankerna, men där var alla, där var de fyra regeringspartierna och vi med och presenterade det här. Men som sagt, det var väldigt mycket under tryck att vi ska värna den svenska kronans värde. Det var en överideologi som alla var med på. Och så kom då bankkrisen, alltså, som vi löste, och sen kom det fortsatt ytterligare. Så några veckor senare så föll kronan och det var då var föreställningen den att vi måste försvara den, för det är omöjligt att få trovärdighet för en ny valutakurs om man låter det falla igen. Men ingen hade då diskuterat att vi kanske skulle ha en flytande växelkurs och låta marknaden ta över den här rollen och bestämma svenska kronan. Det fanns inte med i den diskussionen. Eller vad säger Johan som var med på den tiden? Jag kan inte minnas att det förekom en sån diskussion. Det fanns en teoretiska debatt. Ja, men när väl situationen var, vi satt alltså i Riksbanksfullmäktige från klockan 7 på morgonen och då hade vi startat dagen med att säga att om utflödet blir så här stort, då släpper vi taget och då blir kronkursen flyta. Och klockan 11 så var det dags, då var utflödet så stort så då följde. Och från den stunden har den svenska kronan flutit. Ingen har talat om att skapa en fast växelkurs igen. Det var historien. Jo, det var inte folkomröstning om det. Nej, men ja, det var ju oerhört dramatiskt. Men det var ändå på något vis alldeles tyst den här dagen. Alla väntade. Det var en siffra på 12 miljarder eller något sådär. Det visste ju ni, men det visste ju inte vi, utan det kom ju plötsligt bara klockan var väl 2 eller något sånt där när Ingvar Carlssons presssekreterare kom springande i korridoren och ropade kronan fallit. Ja, och sen dess har, då vände den svenska ekonomin upp och sen dess har det gått upp ända till nu, ända till pandemin. Mm. Men verkligheten var ju att ingen då levande svensk hade levt med något annat än fast växelkurs. Det fanns liksom inte i föreställningsvärlden och det var en skräck inför det här. Det var ingen som tänkte igenom det. Jag minns att professorn som de hade i finansdepartementet, Carl Hamilton, som var politisk sakkunnig hos Anne Wibble,
och som var där för att han ansågs vara kunnig på ekonomi. Han sa vid något tillfälle när vi satt där och vid de här förberedande förhandlingarna att om vi inte kunde komma överens om vad som skulle hända, då skulle vi fasta växelkurs komma. Och då öppnade sig det svarta hålet, det var hans uttryck för vad som hände när kronan faller. Carl Bildt förmodligen nu att det var det viktigaste han gjorde under sin tid i regeringen. Det var då det vände och sen dess har gått uppåt. Och han tog liksom äran åt sig trots att han beskrev det i ordet som man måste säga saker vid dess rätta namn. Ett misslyckande eller ett misslyckande. Som sagt. Ja, det var det. Nu går vi vidare. Tiden går och... Kan inte jag få säga en sak bara? Ja, varsågod. Alltså, Jag sa i Vänsterpartiets riksdagsgrupp att jag tror inte det håller. Kronan måste få falla. Det sa jag redan innan det hela hände. Och då säger Lars Werner, jaså du tycker som Ian Wachtmeister. Och sen har jag bort. Det var ett effektivt argument i den här kretsen. Jag kanske berätta, det var ju en diskussion här. Under den här processen, vi hade ju massor av möten av olika slag. Och vid ett tillfälle så sa jag någonting i stil med att alltså borgarna var jävligt arroganta, de behandlade oss ganska nedlåtande trots att de vädjade om vår hjälp och det var olika på olika håll. Moderaterna, Peter Egardt, Carl Bildt var rätt dryga helt enkelt, men folkpartisterna var mycket mer pratsamma och sådär. Och så att vi kanske ska kanske skulle fundera på om man skulle sluta med det här och lämna dem åt och fixa det här och lämna dem ensamma och låta regeringen falla ihop och gå till nyval eller jag kommer inte ihåg riktigt hur detaljerat det var. Och då blev jag avbruten, jag har aldrig fått en så skarp reprimand av Ingvar som sa någonting i stil att så där kan aldrig ett socialdemokratiskt parti agera. Det var också bara slut på diskussion. Men den här bilden, alltså uppgörelsen, presskonferensen, det var slutpunkten på en diskussion vi har haft också inom partiet under det här skedet med stora valutakursrörelser och liknande på hösten 92. Och då hade vi i VU en diskussion om, ska vi gå in i en förhandling med regeringen och hjälpa den här regeringen? Eller ska vi inte göra det? Och vi hade olika meningar från början. Men det slutade med att Ingvar fick full uppbackning för sin linje, ansvarslinjen. Vi har ansvar mot våra väljare att se till att inte ekonomin kraschar. Och då måste vi gå in och göra detta. Och det var ju en sakligt riktig bedömning, men också en politiskt riktig bedömning om man tittar på utfallet. För vi låg då på, vi har haft 37% i valet. Vi var uppe 40% vid det här tillfället. Och vi gick efter de här uppgörelserna upp till 45%, över 45%. Och sen fortsatte det nästa år. Men det var en klar politisk förtroende, ökad förtroende från svenska folket för den linje som Ingvar då la fast. Sen var vi ju valet och följde upp det här med budgetpolitik för att adressera budgetunderskottet. Och då var det Vänsterpartiet som var redo att... att jobba med detta. Johan och jag var förhandlade fram, om man vågar påbra det, den svenska historiens största nedskärningspaket. Ja. Vad var det? 70 eller 90 miljarder. Den här krisnatten var det, kom vi överens om 28 miljarder. Jag tror vi gjorde upp dubbelt eller tre gånger så mycket. Utan en enda konflikt. Varken under förhandlingarna eller under eftervården. Och det vågar jag påstå var unikt och vi har goda vänner sedan dess. Jag har hållit till det. Eller hur? Jo, men sen dumpade ni oss. Ja, sen kom Centern farande, just det. Men det var inte jag med och hur det gick till. Och inte alla heller, så det kan vi inte reda ut idag. Men då har vi det här gamla Elanderska att splittra borgerligheten. Ja. Ja. Okej, okay, men ska vi gå vidare då? Tiden går.
Jag ville påminna om det här med... Den där krispaketet vi pratade, jag glömde visa den här bilden. Det kanske tyngsta elementet i det som hände i hösten 1990. Det var just som ledde till det här att Sverige, Ingvar Carlsson lämnade in Sveriges ansökan om medlemskap till EU. Och det som presenterades i det där pressmeddelandet och som sen blev då förankrat till riksdagen och i alla de formella turerna och utrikesnämnden när det kan ha varit. Och som ledde till det formella överlämnandet och som sen har vi sitt vid där vi sitter. Ja, detta är 1 juli 1991 och då har processen pågått sedan i oktober med att förhandla ihop partierna bakom en svensk position. Och då har Ingvar beskrivit det så att svårigheten var inte för honom att komma överens med oppositionen, utan svårigheten var att få oppositionen att hålla ihop. Det var framförallt Olof Johansson och Carl Bildt som inte kunde ha igen. Och Ingvar fick vara medlem mellan dem för att få ihop en svensk plattform. Och det fick han. Och här lämnar han över Sveriges ansökan till det holländska ordförandeskapet i Haag 1 juli. Varför det holländska? Varför 1 juli? Sista juni var det en annan ordförande. Varför för bra? Det var så att jag hade överläggning med Jacques Delors om tidtabellen. Varför det? Jacques Delors var ordförande i kommissionen och hade en överläggning om tidtabellen för det. Och då så gick han igenom det här och så såg han att det skulle vara lämpligt för Sverige. Ni behövde tid och fram och då 1 juli skulle passa bra. För då tar holländarna över ordförandeskapet och de är då lämpade för detta. De har ett halvår på sig att leda arbetet och sätta igång detta. Så det var skälet till att man valde just den här tidpunkten och just den här platsen. Sen kom jag till den här bilden och frågade vad fasen är det här? Vad har det med saken att göra? Just det. Det här är en segeltur och inte vilken som helst. Ser ni vem det är som håller i rodret? Det är Jean-Claude Juncker. Det går inte att se, han har inte kostym på sig. Jean-Claude Juncker var då premiärminister i Luxemburg. Och detta var i augusti 1997. Han har då tagit över ordförandeskapet i Europeiska rådet och på den tiden då var de 15 statsministrar, regeringschefer. Och då åkte man runt i början på den här perioden för att träffa de andra, gå igenom agendan och se vad man skulle åstadkomma. Och då skulle Juncker komma till Stockholm för att han skulle träffa Göran Persson på Harpsund på söndagen. Och så skulle han äta lunch med Carl Bildt på lördagen och så hade han eftermiddagen ledig. Då fick jag veta att han ville träffa mig. Och jag var då generaldirektör i EU-kommissionen, hade ansvar för sysselsättningsfrågorna som var en av de frågor som skulle komma upp i en form av en europeisk sysselsättningsstrategi. Och det skulle passa mig bra för att gå på väg från Gotland till Stockholm och sen till Bryssel. Så jag sa visst, det går bra. Och hur gör man då ett trevligt möte med Europeiska rådets ordförande? Jo, man frågar en god vän, kan ni ställa upp med en segelbåt? Och så får vi segla ut och så kan vi sitta och prata. Och så vi hämtade upp Jonke utanför Grand, där han hade ätit och druckit ett glas vin med Carl Bildt. Ja, minst. Och så seglade vi ut. Jag hade min portfölj med mig. Och den var så här sprängfylld med overheadbilder. Det fanns ju inte sånt här utan det var overheadbild. Och det hade vi lagt upp alla diagram och alla pelar och allting som skulle förklara den här strategin, den europeiska strategin. Och då hade jag tänkt mig att när vi kom ut lite grann, då ska jag dra ner honom i kajutan. Då ska vi sitta där och ska jag bläddra bild, förklara, bläddra och så vidare. Men han var ju inte intresserad av det här. Han hade haft en god lunch. Han hade fått styra en stund, han gillade att styra och sen så lutade han sig bakåt och jag fick inget tillfälle att visa mina bilder. Och så vände vi tillbaka och jag kände att här har det stora tillfället att för kommissionens del övertyga Europeiska rådets ordförande om vad vi ska ha på toppmötet i höst gått förlorad. Men så skulle vi till äta middag
Och då har vi bestämt att det ska vara på Fjäderholmarna som är ö i Stockholms skärgård. Och det skulle Leif Pagrotsky och Gunnar Lund och några stycken tillkomma. Men då hade vi en timme innan middagen skulle börja. Vi lade till. Och då kunde vi inte gå in och sitta i restaurangen för det var så stivigt. Utan vi hittade en solvarm klipphäll där utanför. Och där satte jag mig med Jean-Claude Juncker och hans arbetsminister som heter Delvaux. Och så bläddrade jag bild för bild, pelare för pelare, bild för bild, diagram och sådär. Och så fick jag då deras, de förstod vad vi höll på med, vad vi ville. Och Juncker hade varit arbetsminister i många år, så han var väldigt nära de här realiteterna. Och så hade han sin arbetsminister med, så var verkligen, vi var tre stycken som kunde lite grann om det här. Och därför var det lätt att få samförstånd om det. Och han sa då att ja, jag tar det här till mig. Och sen så fortsatte han och åka runt till statsministrarna, möten i parlamentet med partigrupper, med arbetsgivare, med fackliga organisationer. 100 möten hade han på hösten för att förankra det här upplägget. Och sen på toppmötet i november kunde han få enighet om det. Det var Tyskland och Spanien på slutet, men det lyckades vi klara. Så det var ett exempel på hur beslutsfattande går till i det europeiska sammanhanget. Det här var då ett väldigt informellt sätt, men det var också ett produktivt sätt att få till stånd stöd. Och vad du vill illustrera med det här, om jag fattar rätt, var just vad personrelationer betyder och hur man kan bygga relationer och vad det kan vara en tillgång på lång sikt. Och här är ni 15 år senare, 20 år senare, och ni är fortfarande lite kompisar. Man ringer ibland och ber om hjälp med lite och allt. Ja, det här är bilden från 2015 och Juncker då tillträtt som ordförande i kommissionen, lämnat Luxemburg blivit ordförande för europeiska. Och då ville han göra en stor sak, han ville satsa på den sociala dimensionen, alltså allt det som arbetstagars rättigheter och så vidare. Det ville han ha in. Han är kristdemokrat, men han tillhör den fackliga grenen i Kristdemokraterna. Hans pappa var ett fackföreningsman i stålindustrin. Så ville han lyfta fram det här och stärka den dimensionen. Och då hade han gjort upp med Stefan Löfven att de skulle jobba ihop om detta. Och då när de hade suttit där så hade Juncker kommit på att vi hade samarbetat. Och då hade han sagt till Stefan Löfven, var finns Allan Larsson? Se till att han kommer hit, han ska vara här på måndag. Nu blev det några dagar senare, men ändå, det var som den gamla goda relationen vi hade haft som vi kunde bygga vidare på. Och då ville han ha mig som specialrådgivare på det här området. Han hade ett team som arbetade, men någon skulle resa runt och träffa folk i parlament och arbetsgivarkretsar, fackliga kretsar och så. Och det var det som jag ägnade ett år. Nu har jag hunnit igenom alla de bilder som jag hade förberett och jag var osäker på om vi skulle hålla på till 7:30 eller 8:00, men jag fick klart för mig att det var inte någon rigid tid, men om chefen medger, kassören medger, så kanske vi kan, om det är någon som har något på hjärtat. Jag tänkte vi har ju suttit länge, men vi ska ändå ta 4 frågor. Och Abbas, han vinkade, han kan ha en fråga. Varsågod, den får vara kort. Nej, men svaret behöver inte vara exakt, men kan ni bara säga ja och nej. Men facit i hand, ni två som har, vi hört, styrt väldigt mycket i svensk ekonomi. Avreglering 80-talet, var det ett rätt beslut? Tack. Om du tänker på avregleringen av finanssystemet, ja, så kan man säga att det sköttes inte på ett bra sätt. Men systemet som sånt var redan förbrukat och det måste till något annat. Men det var själva genomförandet av det som inte har fungerat. Bengt Dennis skrev i en artikel 10 år senare att det borde kanske man skulle ha släppt kronkursen redan då. Då hade det gått upp och då har gått emot mot inflationen. Så svaret är ja och nej. Man hade inte kunnat fortsätta, den havererade helt enkelt. Och man var helt oförberedd på konsekvenserna och man kunde inte, man var inte uppmärksam på
bieffekterna och var liksom gift med sin reform och hanterar den inte klokt. Så kravet på reglering som idag kommer från vänsterhåll, menar ni det är obefogat? Ja, jag vet inte riktigt vad jag menar. Nu är den här marknaden är nu helt internationaliserad. Ja. Och en nationell reglering, det kan ske med enskildheter om utlåning till hushåll och amorteringskrav och lite sånt där. Men med rörlig växelkurs har det en viss betydelse också. För nu har vi frihet att sätta räntan för att reglera kreditmarknaden. Det var ju det, med fast växelkurs har man ju inga räntor att styra, utan räntan måste då användas för som instrument för den fasta växelkursen. Så att jag kommer ihåg att regleringen, det var en krigstidsreglering, det var sedan andra världskriget. Den hade inte stöd i lagen, den hade inte stöd i grundlagen. Det var en muntlig order från Riksbanken. Vi säger nu till er, ni får bara göra så här och så här och så här. Ni får inte låna ut mer än 1% hit och 2% hit. Det fanns inget annat än Riksbankens auktoritet och hot att sätta kraft bakom orden. Och så en dag så kommer den, av alla banker så kommer den statliga banken, PK-banken. Så att vi tänker inte förnya den här överenskommelsen. Och vad ska Riksbanken göra då? Sen gå till riksdagen och begära en lag om detta. Och införas på några veckor. Det var liksom, det hade inte gått va. Och i gengäld så gjorde man ingenting och då gick det åt skogen. Mm. Den avreglering som gick över hela Norge, Danmark och andra länder gjorde samma sak. Men då gick den så långt så att vi fick sedan 2008 den stora finanskraschen. Och då tvingades man att börja återreglera. Gjordes då i USA, det gjordes i Europa. Så det är inte den totalt avreglerade marknaden som kom därefter, utan det är något annat vi har idag. Ja. Vi har tre frågor, om det är någon mer som skulle vilja säga någonting. Johan, har du någon kommentar? Du Leif, han försökte ändå säga så här, vi är fortfarande goda vänner, och du sa att han dumpade oss. Vad har du att säga om detta? Ja, det var ju då vid årsskiftet 94-95 så fick vi höra på radion att Ingvar Carlsson hade haft kontakt med Olof Johansson. Och du tänkte socialdemokratin inleda ett samarbete med Centern. Och några i mitt parti var jätteglada för det här och slippa ifrån ansvaret. Va? Det ska ju erkännas. Och då började ju våra siffror stiga också. Ända fram till valet 98 som ju blev ett stort kedjeval. Eftersom det framstod som så att det var ni och Centern som hade gjort alla de här jävligheterna. Som du och jag hade gjort. Ja, det var, ni bred om det med Centern. Det blev lite annan inriktning med Centern. Men bara en fråga till Allan. Och det gäller det här med, ni lanserade ju då det här begreppet sysselsättningsunion. Jag tror det var 1995 i EU. Och sen berättade ju du om det här med uppgörelse med Juncker och så. Men alltså, var det ändå inte så att ni något övergav en grundtanke i sysselsättningsunionen? För jag fattade så att ni ville ha någon slags gemensam finanspolitik också. Eftersom det här med att ha gemensam valuta och gemensam penningpolitik var väldigt problematiskt, sa liksom alla ekonomer. Om man inte också hade en gemensam finanspolitik, vilket ju så här visade sig med Greklandskrisen. Men var det inte så att ni på något sätt övergav den här tanken i och med att EMU inrättades? Nej, tvärtom. Det var så att 92 hade ju man träffat överenskommelse om EMU och de länder som var med i detta skulle genomföra det. Och det var då som vi var på väg in och vi sa att ska Sverige vara med, så ska vi vara med i någonting som sätter sysselsättningen högt. Och därför så lanserade den här tanken på att vi ska kombinera det som nu växer fram i form av en ekonomisk valutaunion med en sysselsättningsunion. Och då är den fokuserad inte på samspelet naturligtvis, men det var väldigt konkret i form av arbetsmarknadspolitik, jämställdhet, företagsamhet och så vidare. Som fyra pelare som blev det som man kom överens om och som har varit ett sätt att driva utvecklingen i olika länder. Och det har varit viktigt därför att i EU så har
länder sin egen politik väldigt mycket. Och det behövdes en förnyelse på det här området om det skulle ha en chans att matcha de krav som valutaunionen skulle ställa. Så det var att man skulle stärka EU på det området där det verkligen var svagt för att klara den här stora omställningen. Men kom ihåg att alla var ju då tjänsteman i EU-kommissionen. Han var inte där som representant för Sverige. EU hade ju för sin del beslutat att köra den här valutaunionen. Sverige hade ju då inte bestämt sig. Så när alla säger vi så är jag inte som representant för Sveriges folk och Sveriges regering utan som tjänsteman i den gemensamma grejen. Och de hade ju redan då tjänstemän var ju bundna av att de hade regler att det skulle vara valutaunion. Så vi får en annan hand på huvudet så att säga. Ja. Men vi, det var från svensk sida, eller fortfarande var från svensk sida, som vi lyfte fram den här idén om en sysselsättningsunion. Att det räcker inte med en EMU och valutaunion, utan just därför så måste det till en mycket, mycket mer kraftfull arbetsmarknads- och sysselsättningspolitik. Ja, jag har ingen fråga direkt, men synpunkt för att du sa ju det att ni fick inte reda på allting av den borgerliga regeringen då. Men då kan jag ju säga, jag som satt i riksdagen mellan 85 och 2006, vi fick ju inte reda på allting ens av vår egen regering. Där, och det, jag har inga synpunkter på det egentligen. Men det var väldigt intressant därför att lyssna på er, för att det är ju väldigt mycket som man, ja, det växer ihop på ett annat sätt. Sen kan jag bara som lite kuriosa säga att Leif och Jan och Karlsson satt bakom mig i riksdagsgruppen i andra kammarsalen igen. Och de hade alldeles för roligt ibland, men det var väldigt, väldigt roligt att ha dem där. Ja, men det är också fantastiska bilder. Det tillskriver ju ibland riksdagsledamöterna ett väldigt stort, ja, både kunnande, ja, det kan de kanske ha också, men inflytande. Men i sådana här situationer så är riksdagsgruppen och riksdagsledamöterna långt borta. Möjligtvis så var det väl så att du och Jan och Karlsson då, du kunde få lära dig mycket utav det du hörde. Men det var mer du kunde lära dig på det sättet, Marianne Galle. Får jag bara lägga till på de här punkterna, om ta finanskrisen då och bankkrisen. Vi hade diskuterat detta i partistyrelsen, PU, och i riksdagsgruppen hade redovisat att det här var den tredje pelaren vi skulle ha in i den stora uppgörelsen. Vi såg riskerna för bankerna. Så jag kände då när Leif och jag och Jano blev inkallade till Finansdepartementet på den här kvällen i slutet på september, kände jag, jag har mandat för detta. Jag kan göra en uppgörelse. Jag kan inte sitta och säga, jag vet inte, jag måste gå tillbaka i riksdagen. Det fanns inte tid för att göra det. Jag måste arbeta på det mandat som jag ansåg att jag hade. Och det fungerade. Och det var så, sedan när jag presenterade riksdagsgruppen fick jag stöd. Det var en enda ledamot som inte röstade i omröstningen. Och han sa att han inte haft tid att sätta sig in i det. Men det var ingen stark skäl. Vem var det? Lätt till att reda på det då. Ja, en sista fråga har vi. Kort, ja. Det finns en fråga som kryper närmare och närmare. Även vårt parti då. Och det är ju om Sverige ska ha euro istället för svenska kronor. Vad tycker du om det? Vi kan väl börja med Leif. Det är spännande att se vad han tänkt om. Alla sista ordet. Nej, det har gått bra för Sverige att ha en egen valuta. Vi har gått mycket bättre genom de här 25 åren sedan den genomfördes. Och jag tycker allting talar för att det var en dålig idé från början. Och den är ännu sämre idag för Sveriges vidkommande. Och den blev felkonstruerad från början. Och man kan inte ha, enligt min mening, en gemensam ränta och 28 var det olika budgetar. Det funkar inte. Och eftersom Tyskland inte vill ha typ gemensam arbetslöshetsförsäkring och sådana saker, de vill inte ha den typen av överföringar, då kommer det aldrig att fungera ordentligt som en sån här
bör fungera om det ska fungera som det till exempel i USA. Så jag är för min del mer övertygad idag än vid folkomröstningen att Sverige har det bättre som det är nu när vi själva kan använda räntan för att bekämpa vår inflation. Tyvärr kan det då hända att de gör det för mycket som de har gjort nu sista året. Att de har varit överambitiösa att bekämpa en inflation som redan var borta. Men hellre det än att de sitter i Frankfurt och gör saker som man inte begriper. Ja, det är ingen lätt fråga. Och jag tror att man kommer att vara väldigt försiktig att ta upp den. Det finns egentligen bara ett parti och det är Liberalerna som har gjort det till sin fråga. Men jag såg att statsministern var väldigt försiktig när han uttalade sig. Så jag tror att aptiten för att ta upp den här frågan seriöst för en ny diskussion och nya beslut, den är inte så stor ännu. Så därför är det inte en fråga som känns aktuell. Igår i media var ju förra riksbankschefen Stefan Ingves ute och sa att han tyckte att det var tid nu. Men det fanns ingen som ville bära frågan, men han tyckte att det var tid. Men att det inte fanns någon budbärare innan. Men han har aldrig använt några argument för det, han bara berättade. Ja, det konstaterar jag också, det var mer så. Men vi får väl ha lite respekt för tid och så, tänker jag. Och med tiden ska vi ha respekt av både för er och så, och vi som har varit här. Jag tycker ju att det var ett jätteintressant samtal, och inte minst också med den generation som är äldre då. Anna, och du som är ungdom. Och du som ungdom och så. Också med den där, när du berättar om glidningen från tagespojkar till kvinnor, att det kommit in kvinnor även i rummet, du kommenterar ju väldigt mycket inledningsvis det. Och så vita skjortor och så hade du på den vit skjorta själv. Jag måste få lägga till en anekdot som rör Leif. Det var så att när jag blev finansminister så ställde jag mig ett villkor att jag ville ha Leif Pagrotsky som min stabschef, alltså chef för den politiska kansliet. Och det fick jag luft om. Och så gick det en vecka och två veckor och tre veckor. Ingen Leif Pagrotsky dök upp i finansdepartementet. Han satt kvar hos Ingvar Carlsson. Och jag frågade och påminde, men det hände ingenting. Chefen hade sagt att jag fick flytta när de hade hittat en ersättare. Ja, och de hade inte någon brådska att hitta en ersättare, så det blev ingenting. Så jag kände att nu måste jag sätta hårt mot hårt. Så jag talade med Ingvar statssekreterare och sa att du får se till att Leif kommer över till mig nu. Om du inte gör detta så får du se till att skaffa en ny finansminister. Nästa dag var Leif på plats. Ja, de ska berätta fortsättningen. Jag fick ju hals över huvudet bara lämna. Och jag hann ju inte städa ur rummet. Och jag samlade mina papper lite här och där. Och var inte helt nystädat, man säger så. Och sen var det ju rakt in i kaoset i Finansdepartementet. Det var ju jobbdygnet runt. Och jag hade ju aldrig tid att gå tillbaka till det gamla rummet och fixa det. Så plötsligt en dag, klockan var 9:30 på kvällen, så ringer Hans Dahlgren, som då var statssekreterare i statsrådsberedningen, och sa att jag behöver mitt rum. Och han avsåg att under kvällen städa ur mitt rum. Och där fanns ju alla mina papper och det skulle så här. Så det var en effektiv påtryckning. Så jag fick sätta mig i bilen, åka in och ägna halva natten åt att tömma rummet, stoppa ner i plastpåsar och flyttlådor och vad det var. De där är ouppackade fortfarande. Ja, nej, men det är ju fantastiskt att höra dessa historier då. Så helt plötsligt också, Leif, vet du varför skulle det gå så satans fort alltihopa att du bara blev utkastad helt plötsligt en dag? Och därför att annars hade det blivit en ny finansminister på morgonen. Ja, men jag förstår ju också att ni har haft väldigt trevligt genom åren, mitt i de andra senaste ungdomarna som ändå har berättat om här ikväll. Jag tycker personligen att det var väldigt trevligt att lyssna på er. Hoppas att alla andra också tycker det. Som ett litet, men välment tack, så ska ni få två gåvor. Dels så ska de ju vara röda naturligtvis då, eftersom vi är sussar allihopa. Ja, i stort. De talar för oss tre i alla fall. Johan får du. Du kanske har på gamla dagar också. Nej. Men då är det så att det här är en påse.
senaste utgivna bok. Och det är en bok av Carl Tham som heter Tyskland. Ja. Och jag ser ju att alla namn vill ju bara läsa med en gång. Ja, säger han. Så då, i ett europeiskt arbete så kan ju det vara. Och det är också till dig, Leif. En röd påse med ABF på en bok om Tyskland. Kan det vara något? Ja. Och så tycker jag med en stor och varm och innerlig applåd tackar jag. Annan kommer nu om någon vill ha hälsningar i boken.